Fröken Maj Björklund föddes i Borgå men växte upp i Helsingfors. Hon representerar den allra största gruppen bland Svenska kulturfondens donatorer, änkorna och de ogifta kvinnorna. Alla med ett intresse för att stödja utbildning och kultur på svenska i Finland. De enskilda donationerna möjliggör idag oersättliga tillfällen för professionella att förkovra sig inom sitt specialområde. Illustratören Linda Bondestam är en av dem som nu kan koncentrera sig långsiktigt på sitt skapande. Ofta när jag börjar på en ny bok så är det så att jag har fått manuskriptet långt, långt tidigare men hållit på med några andra projekt. Men jag har ändå läst den där texten och den har fått mogna i mitt huvud. Och sen när jag sätter igång så har jag antagligen redan en idé och vet liksom vad som är det bästa sättet att göra det på. För mig har den kanske finaste belöningen i det här yrket varit just när min och Malin Kivelas bok Den förträffliga herr Glad blev animation. God morgon. Det är helt otroligt när en illustratör får se sina karaktärer röra på sig och sjunga och äta bakelser. Jag skulle gärna vilja att mina illustrationer skulle bidra till en kanske lite vänligare värld och göra barn medvetna om att till exempel mångfald är någonting fantastiskt. Hallå där. Ett arbetsstipendium ger mig möjligheten att sätta ganska mycket tid på de här bokprojekten och det kräver de också för att de ska bli bra. I vanliga fall så måste man sätta en massa tid på andra små projekt och ha hela tiden deadlines som stressar en. Jag önskar att mina böcker skulle vara som en första konstupplevelse för barn, som ett litet museum som du får ta med dig hem. Och förstås också att vuxna ska se det som en konstupplevelse